Lyxkorpens pysselprogram. Hej! Idag ska vi göra en rolig kulbana som man kan variera på många sätt. Woohoo! Till det behöver man pappersrullar, sax, färgat papper, lim, magneter och en flörtkula eller en vanlig kula. Jajamän! Vi börjar med att ta en pappersrulle och slå in den i papper. Lätt som en plätt! Välj en färg du gillar och klipp ut en lagom stor bit. Saxar är lite läskiga tycker jag. Så tar vi limmet. Välj ett snabbtorkande lim. Har ni en limpistol så är det bäst om en vuxen sköter limmandet. Sätt lim på kanten så här. Japp! Och tryck dit rullen. Det ser bra ut! Sen rullar vi in rullen i pappret. Kan det här verkligen funka? Och limma på rullen allt eftersom så att det blir slätt och fint. Limma, limma, limma. Limma, limma, limma. Limma, limma, limma. Man får akta sig så man inte hamnar i klistret. Man kan förstås också måla pappersrullen istället för att slå in den i papper om man vill. Så. Och så limmar vi fast skarven på slutet. Så där. Tjusigt! Nu ska vi klippa upp ändarna på rullen. Aha! Där och där. Det är för att det ska vara lättare att bygga ihop kulbanan sen. Bra! Klipp bara ett snitt på vardera sida av rullen och klipp ut den övre delen med en rundad rörelse. Var försiktig med saxen! På det här viset. Akta fingrarna! Så. Sen rundar vi av underdelen i kanterna lite. Klippet i klipp. Så där. Snyggt! Sen gör vi samma på den andra sidan av rullen. Klipp bort överdelen av öppningen i en rundad rörelse. Klippa, klippa, klippa. Klippa, klippa, klippa. Och runda sedan till underdelen i kanterna. När det är klart ska det se ut ungefär så här. Jajamän! Sen kan man dekorera röret med vad man tycker är fint. Man kan till exempel göra som vi har gjort genom att klippa ut cirklar i olika storlekar av färgat papper och limma ihop dem till såna här färgglada rundlar. Aha! Sen limmar man bara fast dem på röret. Det här var kul! Ta en duttlim på baksidan på rundlarna. Man får akta sig så man inte hamnar i klistret. Och tryck fast. Tänk på att se till att skarven på pappret som vi limmade fast på rullen hamnar på rörets baksida. Vi dekorerar bara framsidan. Det ser fantastiskt ut! Sådär någonting. Vackert! Till slut vänder vi på röret och limmar fast ett par magneter på baksidan. Vi sätter på magneter för att enkelt kunna fästa kulbanan på till exempel ett kylskåp sen. På med en droppe lim och tryck fast bara. Limma, limma, limma. Såna här magneter finns till exempel att köpa i vanliga hobbyaffärer. Det där ser spännande ut. Så där, nu är det här röret till våran kulbana klar. Ja! Ju fler man har, desto roligare banor kan man bygga. De kan se ut precis hur som helst. Man kan också dela rören på mitten så att man får såna här rännor av dem. Och dekorera dem precis hur man vill. Tjusigt! Och där har vi magneterna på baksidan. Man kan också göra karaktärer av rullarna. Här har vi till exempel gjort en haj. Wow! Det är bara att låta fantasin flöda. Man kan göra sin kulbana precis hur fantasifull och färggrann som man vill. Man kan till och med göra olyckskorpen. Tjusigt va? Wow! Åh, vad tjusig jag blev! Nu är det bara att börja bygga kulbanan. Den går till exempel att fästa på kylskåp, whiteboards och andra magnetiska ytor. Och tack vare magneterna så kan man variera och bygga om banan hur många gånger som helst. Här ser ni flera förslag på delar till kulbanan. Man kan göra enkla eller mer fantasifulla delar. Korta eller långa. Man kan slå in dem i papper eller tyg. Och man kan också måla dem. Och man kan limma fast vilka dekorationer som helst. Det blev ju jättefint! Ett bra tips är att man också gör en målkopp som kulan kan landa i på slutet av banan. Aha! Nu är det dags att provköra vår nya kulbana. Här har vi byggt en lång bana. Vi provkör den med vårt nya rör. Så där. Så släpper vi kulan.
Här har vi byggt en annan bana som är kortare och mer på höjden. Japp, där satt den! Och här har vi byggt en snabb bana med lite mer mellanrum mellan rören. Hurra! Det blev ju hur bra som helst! Wow, fantastiskt vad fint det blev! Nu är jag sugen på att pyssla själv, men innan det så vill jag visa lite fina bilder som jag fått av er tittare. Den här teckningen har Nathalie, 3 år, från Sverige gjort. Vackert! Och den här teckningen har Ofelia, 5 år, från Sverige gjort. Fantastiskt! Tack för de fina bilderna! Om du också vill skicka in en bild så gör du det till den här e-postadressen. Jag blir jätteglad för alla bilder! Vi ses i nästa program. Tills dess, pyssla på!